varmt välkomna in återigen i flygelbyggnaden. Och som ni ser så har det hänt en del sen sist vi var här. Vi har rivit ut allt material, alla stenar, alla dåliga bjälkar och börjar med återbyggnationen. Och som ni ser här så ligger det lite avloppsrör och vattenrör. Och det är det vi ska prata om idag. Och som ni vet nu att de här byggrenoveringsavsnitten har också mat i sig i samma avsnitt. Så är det så att ni inte vill se den här processen när jag bygger och ger er byggtips. Så finns det kapitel nere i beskrivningen så att ni kan hoppa fram till maten om det bara är det ni vill se. Men jag tycker ju att det är roligast att ni ser allting. För alltid lär man sig någonting. Och glöm inte bort att prenumerera på kanalen. Det skulle göra mig jätteglad. Ge avsnittet en tumme upp också. För då ser flera det här avsnittet. Och kommentera gärna vad ni mer vill se. Eller om det är någonting som ni tycker att jag gör lite konstigt. Framförallt i dagens avsnitt av Är du rörmokare? Så kom med era tips. För att jag är inte rörmokare. Jag har snackat ihop med min rörmokare som ska koppla in det här sen. Så att han får rätt saker hela vägen. Och det är viktigt för er också om ni ska göra ett projekt hemma. För att koppla in grejerna, där ska man ta in en rörmokare för att göra liksom slutfinishen. Men det här med rörläggningen och blir det mycket moment, så tycker nog även rörmokaren att det är rätt skönt att slippa just komma fram och tillbaka och bara jobba någon timme. Och vi ska börja och kika på just avloppet, för det är lite saker att tänka på där. Jag vill bara flika in här innan vi drar igång det här avsnittet och säga att det har hänt mycket redan nu. Och det är så att vi får jättemycket förfrågningar på att hyra den här flygen för boende i sommar. Och då har vi valt att gå live med våran bokning idag. Så gå in på ettgotland.se och klicka fram till uthyrningen av flygen där. Och i kalendern så bokar ni era datum som ni önskar besöka oss här på gården. Och det här är en bokningsförfrågan, så ni kommer få alla instruktioner via mail när ni väl har gjort förfrågan på nätet. Och vi skulle bli jätteglada om ni vill bo här hos oss. Och här på kanalen samt på Valharins på Instagram så följer ni hela processen från där vi är idag tills det är helt, helt klart. Nu, tillbaka till avsnittet. Och som ni ser här så är inte allting fastsatt än för att det inte är klart ännu. Jag vill bara visa er och ge er lite tips på hur ni ska tänka. Först och främst så ska man göra en skiss över vart man vill placera sina saker som behöver avlopp och vatten. I det här fallet så är det ju köket och sen badrummet. Och till köket så är det ju egentligen bara själva diskbänkskåpet som har vatten och avlopp. Vattnet kommer jag dra sen i en vägg som kommer byggas på den stenväggen. Men avloppet vill jag ha in i bjälklaget. Och avlopp till handfat eller till här är en diskho. Det behöver bara vara 50 mm. Det finns vissa dimensioner som man ska tänka på. Så till exempel avloppsstammarna som i det här fallet. Här ska jag ju förbereda för en stam lite längre bort som eventuellt blir ytterligare ett badrum. Om vi nu vill det. Vi vet ju inte, vi har inte planerat för det. Men i framtiden så kanske man vill ha ett badrum till i andra delen av flygen. Och då är det bra att förbereda för det. Så att då har jag valt att lägga ner en 110, alltså 110 mm i diameter är den här stammen. Och det ska det vara när det ska passera WC-avlopp kan man säga. Och det här avloppet ska ha en lutning på mellan 1-3 cm per meter. Är det för lite så får liksom inte vattnet riktigt fart. Och är det för mycket så kan vattnet försvinna snabbare än vad själva pappret och avföringen gör. Så då kan det stanna kvar i röret och göra att det blir stopp. Så att det är inte en fördel att ha för mycket fall heller. Så lägger någonstans mellan 1-3 cm per meter. Och sen då, som i det här fallet, så är det ju en gammal byggnad. Jag har mycket saker som jag måste ta in i beräkningen som kanske inte går att flytta. Till exempel stenarna till grunden här och sådär. Så det här avloppet, det blir lite mer än 3 cm per meter. Men jag är ganska trygg att det kommer funka ändå. För vi ska ju inte ha en WC här, utan vi ska ju ha bara ett avlopp för diskhon. Så att till WC så ska det vara
110 mm. Till vaskar eller hoar eller något sånt där så räcker det med ett 50. Man ska också tänka på att i liggande position, alltså som det här är nu, så ska du inte ha några 90-böjar kallar jag. Men vad jag lärde mig är att de är inte riktigt 90 grader, utan de är 88,5 grader i vinkel. Så ni ska inte ha en skarp 90-böj när avloppet är liggande så här. För det kan bli för skarpt och det blir inte något bra. Då måste man göra så här som jag har gjort här. Här har jag två stycken 30 graders rör. Så att det inte blir en total skarp böj. Och även här har jag två stycken 30 grader som går upp och går över till en 50 mm, ett 50 mm rör. Men däremot så har du en stående stam till exempel. Då kan du ha 90 grader. Men jag föredrar ändå att gärna jobba så att det inte blir liksom den här skarpa svängen. När man också drar ihop sina rör så är det en sak som jag vet att det är typ ingen rörmokare som överhuvudtaget gör det. Om vi tittar på det här röret, nu tar jag det här som exempel. Det här gäller egentligen större 110 rör. Så ska man i en skarv dra ihop avloppsrörerna i botten. Sen drar du en liten markering på röret. Sen ska du dra isär det här 5-10 mm. Och det är för att om det passerar mycket varmvatten här så ska det här kunna svälla och expandera. Helt ärligt har jag ändå varit i byggbranschen i 10 år innan jag började med mat. Och jag har inte sett en enda rörmokare under dessa 10 år göra det. Så jag tror att det här är en sån här montagegrej som är overkill. Men följer man montageanvisningarna för rörtillverkarna så ska man trycka in i botten, dra ut det 5-10 mm. Så gör det, för det är lika bra att hålla sig till montageanvisningarna. Vi går till badrummet då. Här har jag täckt avloppen och stenen med en markduk. Och ni kommer få se mera av den här grundläggningen i nästkommande avsnitt. När det kommer till avloppsrören här. Så nu kommer vår huvudstam, eller vad vi nu ska kalla den, från köket. Och sen får man ju vara lite kreativ och bygga ihop sin konstruktion så att det funkar. Men här ska vi ha en dusch. Och då ska vi ha en sån unidrain som vi har i stora huset också. Som är en väggfast brunn. Så jättefin. Och där vill vi ha 75 mm rör. Så att vi har en böj här. Och den här böjen är inte när 90 grader i själva böjen, men när den går in i stammen så är det en vinkel på det, vilket är ganska bra. Sen jobbar jag med 30 graders vinklar för att få upp avloppet lite grann. För annars blir det en väldigt, väldigt brant lutning in mot själva brunnen sen. Och sen så 110 till toaletten. Och som jag sa ska man inte ha 110 vinklar i liggande avloppsstammarna. Men när man ska upp till en WC så här och det är från liggande till stående så funkar det bra. Släpp upp avloppsrören ganska långt ovanför där ni har tänkt ert golv. För man vet aldrig vad man vill hitta på sig. Den kanske ändras. Man kanske behöver flytta ut det lite eller flytta in det åt sidan. Då kan det vara skönt att ha lite höjd på avloppet ovan golvet. Och här till våran vask och handfat så gjorde vi likadant som vi gjorde i köket. Gick från ett 75-rör. Som vi använder en förminskning på till 50. Och sen går vi upp med 50-röret genom golvet. Och här har, som ni ser, har jag gjort, använt många böjar. Men det är för att jag ville förflytta över det lite grann. Och det var väldigt tajt här. Och jag kan säga direkt så här att det blir väldigt svårt att följa exakt alla regler när man gör en renovering i en sån här typ av gammal byggnad. Det är inte särskilt lätt, utan det blir lite för mycket fall. Det kanske blir lite för mycket böjar. Men någonstans så måste man också tumma på de här reglerna ibland. Men försök hålla er till liksom huvudreglerna. Och inte göra allt för stora tabbar. Liksom. Som ni ser här också så finns det ju olika typer av rör. Det här är ett blått rör. Och det fick jag över sen huvudhusets renovering. Och det är ett som det kallas stilla. Och det menas att det är på något sätt så är det liksom lite ljuddämpande. Och det gör ju liksom ingenting här. Nu hade jag det bara så att jag kan använda det lika gärna som ett
ett grått rör. Men här, för alla som är vakna nu och kanske jobbar inom rörmokeri, så ska det egentligen vara ett orange rör här. För det är ett markrör och ska läggas liksom under mark. För här kommer vi sedan fylla med en typ av isolering. Så att det blir ju liksom en typ av markinstallation. Men nu hade jag de här grårören och det funkar lika bra det med. Men ska ni göra och köpa hem och veta att ni ska ha det i marken, så köp då de orangea typerna, alltså markrören. Det som är skillnaden på dem är att de är lite styvare och lite bättre för just tryck. Sen vet jag inte vad det är för skillnad. Det kan ju kanske någon rörmokare kommentera om det finns flera skillnader på just de rören. Så det är väl liksom grunderna i avloppet. Och så här, tänk bara på att det ska vara fall. Inte för mycket, inte för lite. 50 rör till där man tvättar händerna kan man väl säga. Alltså ho och vask. 75 rör till dusch tycker jag personligen. Man får också köra 50. Det finns vissa brunnar som har 50. Men jag tycker att ska man ha det liksom till en dusch i ett hus, så går man upp på 75. WC och huvudstam ska vara 110. Någonting som är viktigt också att tänka på. Här är det ju liksom helgrusat nästan. Så här ligger rören väldigt stabilt. Och de ligger liksom ner i själva grus och jord och sten. Och jag har liksom pallat upp det. Så det här kommer inte röra sig. Men är det så att du har det i en konstruktion där det kanske är under ett golvbärkrag, så ska det fästas fast i alla skarvar. Alltså alla liksom punkter och även alla liksom sådana här stosar. Sen så ska det fästas typ, beroende på lite vad det är. Alltså, jag lägger en länk ner i beskrivningen till en montageanvisning, så att ni kan läsa på själva där också. Men jag skulle liksom sätta en fästpunkt per meter kan jag säga. Och det beror lite på så vart ni hittar fästpunkterna. Har ni ett bjälklad där det är 60 cc, ja men sätt då på varje bjälke. Alltså, det är ju ingenting att bråka om. Bättre för mycket än för lite. Framförallt ska det vara väl fäst vid skarvarna och sen x antal punkter däremellan. Och sen vatten då. Vi kommer ha en varmvattenberedare ute i den gamla delen. Och från varmvattenberedaren, för där kommer vi göra fördelning liksom på både varmvatten och kallvatten. Så vi går med ett rör av vardera. Alltså ett varmvattenrör och ett kallvattenrör. Själva rören i sig är ju de samma. Det här är en PEX kallas det. Alltså det är en PEX universal 16 mm från ett märke som heter LK. Beroende på vad det är för märke så har de lite olika dimensioner. 16 eller 15 tror jag. Det man ska tänka på är att man kan ha ett sånt rör i rör. För skulle det vara så att det skiter sig att någonting går hål på, så kan man faktiskt byta det. Eller slår det läck, så läcker det i själva ytterhöljet och inte ner i själva konstruktionen. Så då kommer du eventuellt kunna se det när det kommer upp någonstans i ändarna på det. Då går man alltså med varmvatten, kallvatten. Här kommer jag sen göra en liten specialare. Går upp med kall- och varmvatten i skåpet, alltså kommodskåpet. Och sen därifrån kommer jag fördela ut vattnet till duschen och till WC:n. Så kommer upp ett varmvatten och ett kallvatten här. Sen går jag med två slangar till själva duschen och där blir varm- och kallvatten. Och sen så en kallvatten till WC:n. Och det här kommer jag att göra sen i bjälklaget. För bjälklaget kommer ligga så. Så då kan jag lägga i det i bjälklaget, så blir det jätteenkelt. Så jag behöver egentligen bara ha med mig två stycken rör till kall- och varmvatten. Eller ett av vardera då helt enkelt. Och sen kall- och varmvatten till själva köksdelen kommer jag lägga i den andra innerväggen. Och sen bara rakt igenom, så blir det ju väldigt, väldigt enkelt för mig där. Och det här avloppet kommer ju rinna ut i en avloppstank som sen har en skärande pump och pumpar upp det till våran trekammarbrunn. Och där är vi ju lite klara med själva avloppssnacket. Är det så att du är rörmokare och har mer att tillägga, så kommentera gärna det. Är det någonting ni själva behöver hjälp med, så kommentera det också. Men framförallt när ni gör era projekt där hemma, så fråga lite hantverkare om tips och råd. Och glöm inte heller då bort att frågar du 10 hantverkare kommer du garanterat få 10 olika svar. Och
alla hantverkare kanske inte läser en montageanvisning, ska jag helt ärligt säga. Så läs också montageanvisningarna, de ligger nere i beskrivningen. Och sen så lyssnar du på en hantverkare som du har förtroende för och du vet är duktig, så kommer det gå jättebra. Eller så lyssnar du på mig och gör som jag, så kommer det också gå jättebra. Nu så ska vi ju gå vidare till käket, och i dagens middag bjuds det också på någonting som är lite hackat och malet, ungefär det som kommer gå iväg från avloppsbrunnen, och det är ju kålpudding, en av mina absoluta favoriträtter. Och sen hoppas jag att ni prenumererar på kanalen, ta hand om varandra, så ses vi ju i nästa byggprojekt. Hej då! Idag blir det någonting så fantastiskt som kålpudding. Och det här är ju någonting som jag tycker att vi äter alldeles för lite av här hemma i alla fall. Alltså jag älskar ju att göra kåldolmar. Men just kålpudding är faktiskt någonting som jag gör alldeles för sällan. Och det är ju liksom egentligen en kåldolme fast i en gratängform. Så det är egentligen toppen ju att slänga ihop, och vi ska göra det här relativt enkelt tycker jag. Vi ska inte försöka konsla till det här mer än vad det faktiskt är, men det här är någonting som är galet gott, och det ska serveras med en brunsås eller som jag tycker en skysås, och sen lite kokt potatis om man känner för det. Vi ska börja med att steka på lite kål här, och då tycker jag personligen att det här ska vara rätt finstrimlat liksom. Många gör ju det väldigt, väldigt tjockt och så, men jag tycker att det är rätt schysst när det är lite finare strimlar. Alltså det behöver inte vara finhackat, men mer att det ska vara fina strimlar tycker jag är schysst. Och det här är ju lite så typiskt svenska smaker. Det är en härlig sirap, det blir lingon, det blir lite kryddpeppar. Och jag kommer köra en krydda som heter Five Spice. Och det här är kanske mer kinesisk, asiatisk krydda. Men den innehåller allting som jag ville ha, plus lite till. Den här innehåller ändå koriander, fänkål, muskot, ingefära, kanel, nejlika, stjärnanis och sichuanpeppar. Det är precis det man vill åt. Ganska hög temperatur på stekpannan. För jag vill få en tydlig yta på det här nu. Jag ska också ha en gul lök i det här. Och vill man nu få fram ännu mer naturlig sötma i den här rätten än vad själva sirapen kommer skänka, så steker man den här löken innan kålen, och då ganska länge så att den får bli mjuk och söt. Men jag tycker att sirapen tillför liksom en sötma, och jag gillar ju den typen av sötma i den här rätten. Så att jag tycker inte att det behövs liksom brynas och stekas löken längre tag innan kålen, utan den får gärna gå med här tillsammans med kålen och släppa smak ihop med allt annat samtidigt. Nu börjar kålen bli mjuk och den fått lite färg. Nu kan vi ha på sirapen. Här är också en smaksak hur mycket sirap. Men det kommer ju dö ut rätt mycket av sötman i själva färsen där. Och jag gillar ju den här typen av sötman i den här typen av rätterna. Det blir väldigt, väldigt gott. Nu kan vi också dra ner värmen lite grann. Och så slår jag på en kalvfond. Och lite vatten hade jag också på. Nu ska det här få småsjuda här under tiden jag gör färsen. Och i den här färsen då, så är det ett blandfärs. Jag har även ris. Och det här kan man ju skita i om man inte vill ha det. Men jag hade ris över. Och ris är ju liksom förknippat med just kåldolma, för man spyr ut det med ris, eller man kan också ha potatis, men jag kör ris i alla fall, jag tycker det blir väldigt bra, samtidigt jag hade det över nu, så det blev superbra ju. Ströbröd, ägg, ska ha den här Five Spices, inte jättemycket utan bara en aning sådär, ska
ska inte liksom ge för mycket smak. Jag är väldigt känslig mot så här kryddpepparsmaken. Salt. Och grädde såklart. Jag vill också ha lite vanlig peppar. Och jag väljer ju en fläskfärs för att den blir väldigt, väldigt saftig och fin då. Samt att vi har grädde. Och även ströbrödet här absorberar ju vätskan och gör också att själva saftigheten i den här kålpuddingen kommer bibehållas. Och någonting som också är ganska gott i det här, det är att ha lite sirap här med. Och här kan man smaka på färsen. Känna om man är lite rätt där. Jag vill ha lite mer salt. Och även i här vill jag faktiskt ha en fint hackad gul lök här. Så låter vi den här kålen nu ligga här tills vätskan har dunsat bort och liksom absorberat smaken upp i kålen. Och här tvistar det lärde. Vissa gör det här i varv liksom nu. Jag gillar ju att blanda ihop lite av kålen i färsen så att man verkligen får kål i varje tugga och liksom rakt igenom hela. Så jag kommer ta lite av kålen. Behöver liksom inte vara mycket, men man vill ändå, jag vill ändå att det ska se ut som en hel, att det är kål genom hela. Då är det egentligen bara en sak kvar att göra och då är ju det här andra saken som gör den här rätten väldigt svensk. Det är sirap och det är ättika. Och jag vill inte överdosera ättikan här. Utan ättikan balanserar sig mest med liksom sötman från sirapen. Nu så är allting redo och vi kan bygga ihop våran kålpudding. Och då gör jag så att jag smörar en form. Det gör kanske inte så stor nytta. Men jag tycker att det känns bra liksom. Och det är ju så man alltid har gjort. Typ. Sen nu då ska vi försöka här. Jag vill ju ha en skysås sen. Och det här som är i stekpannan. Det är ju väldigt, väldigt gott att ha kvar i stekpannan till såsen. Så jag försöker att ta upp det här. Så att vätskan är kvar lite grann. Och sen tycker jag att det är rätt så schysst att få ungefär samma mängd kål i botten som på toppen. Och speciellt när vi har våran färs här som också innehåller kål så binder det ihop ganska schysst. Toppar vi med de sista kålen här. Det gör inte så mycket om det blir lite kål kvar i stekpannan. Vi ska göra en skysås nu. Under tiden den här står inne i ugnen. Men först vill jag ha lite ströbröd på det här. Ska vi dutta ut lite smör också. Toppar vi också med lite till sirap. Nu kommer smöret, sirapen, kålen, löken, allting liksom bindas ihop ordentligt med varandra. Vilket gör att det karamelliseras och blir så jäkla gott här i. Nu åker den in i ugnen tills den är klar. Och det tar kanske en halvtimme, 45 minuter och på 200 grader varmluft. Nu när våran gratäng står in i ugnen så är det perfekt att göra tillbehören till det här. Då är det ju såklart råröda lingon. Så här i har jag bara lingon och socker. Sen får det här stå och gotta till sig under den här tiden som vi har den inne i ugnen. Och gå runt och rör till den här kanske 3-4 gånger så man får verkligen sockret att lösa sig ordentligt. Sen så ska vi göra en liten skysås. Så det är ju superenkelt. Nu har vi ju väldigt mycket smak här i. Det är kål och det är lite lök och det är liksom steksky där. Har vi i resterande delen av våran kalvfond. Vatten. Soja. Och en liten nypa socker. För det är gott. Nu ska den här egentligen få bara reducera ner något och koka ur alla smaker ur kålen. Sen ska vi sila den här och sen så kan man också reda den här om man vill ha den en lite
som fastare konsistens. Men jag tycker att just en skysås ska vara väldigt rinnig. Och det är ju schysst när man slår den här över kålpudden sen att den liksom suger in ordentligt i själva puddingen. Jag tror inte vi behöver så mycket mer i den här. Det man kan göra är att man slår på en skvätt med ättika. Man får lite så här sötsylig sås. Det är gott till det här. Mm. Sen låter vi det här bara reducera nu. Sen silar vi det. Så pressar man ju gärna ur all smaker ur kålen här. Den här kålen som är kvar här, den kan man ju faktiskt skicka på in i ugnen också så att någonting går till spillo. Och sen så är det bara att koka potatis och vänta på puddingen i ugnen. Sen är det dags att servera. Här har vi skapelsen. Alltså, jäklar vad gott det här ser ut. Nu är det viktigt också att man låter den här puddingen vila lite innan man skär upp den. Så att det hinner sätta sig. Alla smaker, hela puddingen ska sätta sig. Och sen ska vätskan som har liksom reducerat och kokats ner här ska liksom släppa ut helt och hållet i hela gratängen. Sen så serveras det här bäst tycker jag med potatis, rårörda lingon, kanske pressgurka och sen lite fint hackad persilja uppe på. Och sen innan dess har jag slagit på den här skysåsen över hela anrättningen så att det verkligen suger in i hela rätten. Nu är jag rätt ivrig att testa. Herregud, herregud. Det här är så gott så att jag tappar liksom orden. Det här får ju verkligen en att slungas tillbaka i tiden när man var yngre. För jag tycker ändå att man åt, jag i alla fall, åt mycket mer sån här mat när man var yngre. Det berodde väl mest på att ens föräldrar och farföräldrar och morföräldrar lagade sån här mat mera på den tiden än vad jag fått uppleva nu på senare år. Men det är ju jättegott. Alltså, det är ju precis så här man tänker svensk husmanskost ska vara. Det här är någonstans lite facit på den svenska husmanskosten tycker jag personligen. Och nu blir jag ivrig att äta upp det här. Och då hoppas jag verkligen att ni lagar just kålpudding där hemma. Och vill ni göra det så hittar ni receptet som vanligt på min Instagram med samma namn som den här kanalen. Och det är just under inlägget om den här videon. Och till nästa gång vi ses hoppas jag verkligen också att ni har prenumererat på kanalen, skulle göra mig jätteglad. Kommentera och ge avsnittet en tumme upp så att flera har möjlighet att se det här avsnittet. Och sen så tackar jag för mig och hoppas verkligen att ni har det bra tills vi ses igen. Hej då!